motsvarande del i bilden när vi har 4 pixlar. Och så fattar vi att vi ska ritas här eller inte. Det där beslutet måste man fatta väldigt konservativt, för annars får man väldigt mycket grafikartefakter. Och idén man har här är att man måste vara väldigt försiktig när man ritar, så att man inte plockar bort saker och ting som faktiskt skulle synas. Problemet med det är att man kan lätt få ett objekt som där en kant den fladdrar så att säga, på skärmen och sånt om man inte gör det. Så vad jag försöker göra här är att kasta bara de objekt jag är helt säker på att inte ska ritas. Därför ritas ibland en del saker i onödan, men det är bättre att göra det än att få flimmer och fladdrar på bilden. Om vi kör videon här nu, så kommer vi se, för vi kommer se här nu att vi går över i en wireframe view. Och då ser vi här också, det blinkar till lite där. Det är när occlusion killing algoritmen då har problem med att avgöra syns det här eller inte. Ja, då väljer den att rita den ändå för att vara säker, så det inte blir flimmer i den slutliga bilden. Och här ser vi då att den är försiktig där vid kanten. Där har de bestämt sig att de här ska inte ritas, för de är garanterat skynda. Och det där beror ju på, som jag sa innan, att vi har en sfär som vi använder, och den täcker inte alltid helt. Alltså den kan vara större än objektet, från den synvinkeln vi ser. Men det funkar hyfsat bra, och jag får bra framerate. Det här är debug mode. Och nu ritar vi alla de här i debug moden också, så den här är lång, och vi ritar wireframe, så då är vi långsamma, då ligger vi på 50-60 frames på den. Men det fungerar bra. Det var så. Det var vad jag hade tänkt visa. Har någon som vill ställa några frågor om detta? Johan? Ja, hur länge har ni utvecklat moden? Det senaste halvåret har utvecklingen tyvärr legat ganska nere. Dels på grund av att jag har haft en ganska hög arbetsbelastning. Projektet jag jobbar i ute i det civila. Befinner sig i en fas där vi ska lansera en produkt på ett par 4 år. Så det senaste halvåret har jag inte haft mycket tid till detta. Dessutom så har vår grafikkille, han blev av med all sin datorutrustning och hela sitt hem i juli när hans hus brann ner. Så att vi fick lite tvärs. Han håller på att återuppbygga sitt hem nu. Så att, men det senaste halvåret har vi inte gjort mycket för det. Men allt, i stort sett allt ni ser här, gjorde vi mellan december 2010 och juni år. Ett par månader. Ja. Och det är en fritidsutveckling, det är vid sidan om övriga jobb. Blake som är vår artist, han är multiartist, han skriver böcker också, han håller på att skriva en roman. Och jag jobbar heltid inom telekom. Mm. Hur långt har ni tänkt att ta mot dem? Än så länge är det ett hobbyprojekt. Vi tar det så långt det är kul. Vi vet inte, men vi har skrivit en solid grund här i alla fall, för det här har ju alltså de här professionella elementen, att det faktiskt gör riktig occlusion calling och så vidare. Och vi försökte göra tekniken rätt från början. Det är skrivet med högt modulariserad kod också, så att det går att byta ut moduler i, och skrivet med ordentlig kodningsstandard och sånt jag jobbar med, så att jag skulle skämmas när jag skrev det riktigt fult. Men det är fortfarande ett hobbyprojekt, så det är en hel del saker som jag har gjort shortcuts på detta som jag inte har gjort. Det syns någon sån på slidare här, jag ska göra en stringkoppling och kolla längden och sånt. Jag försöker hålla det så proportionellt man orkar göra ett hobbyprojekt. Och så skulle det gå att göra något riktigt av det här idag. Hur många någonting annat? Licensen för koden. Licensen för koden. Än så länge så är licensen för koden. Vi har inte sett ut koden till någon än. Däremot så har vi säkert till kompisar som vi har redan provat att köra den var så goda. För den är uppbyggd på ett sånt sätt så att du kan köra den här lilla demo-applikationen vi har sett här och stoppa in vilken terrain map du vill i den, och du kan tweaka alla de här variablerna och så vidare utifrån. Det är skrivet så att någon som inte kan programmera också ska kunna leka med den. Och där har vi faktiskt haft en uppkompisar som har lekt lite med gjort den så. Men vi har inte bestämt oss för vad vi ska göra med den här koden, så vi har inte sagt att den är fritt tillgänglig. Däremot så visar jag gärna upp delar av vissa principerna för oss. Det är ju egentligen ingen rocket science det här, det är ju bara sund tillämpning av datastrukturer, algoritmer och så vidare. Jag jobbar väldigt mycket med prestandaintensiv kod i jobbet, så det här har ju varit ett kul hobbyprojekt på det viset, att jag får tillämpa en massa grejer som jag normalt sett gör i helt andra miljöer med prestandaoptimering och så vidare. Ritloopen i detta är kolossalt hårt optimerad faktiskt redan idag. Något mer?
Då går vi och käkar kebab då. Ja. Då går vi. Tack så mycket.